Ja, kör. Mamma! Jag är hungrig! Gör en macka! Jo! Jo! Håll käften! Ja, tack. Ost och skinka. Jo, jag var visst seriös! Håll käften! Om du inte gör en macka nu så får du göra en tårta! Det är upp till dig! Jag bestämmer! Håll käften! Ja, jag vill ha en pannkakstårta! Vi gör den bara! Skärp dig! Vad hatar du mig för?